knäckande där att det där träffar ja. Bollen rätt. Ja. Det är knappt man känner i klubban då att man träffar. Nej, men då blir det en ren träff. Alltså då mm. har du ja. Där i bara boll. Precis, så det där var en riktig träff. Då fick du såg att det var höjd på den också. En liten buss.